Var det med det vi behöver då? Hoppas det. Har du med räls? Nej. Men. Får nog gå och fixa det då. Jag är... Men du har ju din iron här. Nej, det har jag inte. Jag har den där borta. Nej. Mm. Okej, okay. Då springer jag hit bort så ska du få se att den är här då. Men den är inte där. Så har du flyttat den. Men var är förut idag? Får vi se då. Åh, det är rödljuset. Rödljuset funkar inte. Men titta här! Ja, då ska du se vad jag har här borta då. Du har ingenting där borta. Du är inte borta där, eller? Var? Det är Essentials. Essentials? Ja, du kom ju fram där. Ja, det är väl... Det vill jag ha mer då. Ja, det slår jag ihjäl för jag slår ut på all min iron och så har du typ 100 stack kvar. Jag har inget där. Se. Fan! Vem hade rätt? Ja, jag kommer då. Vänta lite. Det är min iron! Måste du åka tillbaka också. Jag sa ju att du hade det här. Ja, det sa du, men jag visste inte. Jag har ingen aning på vad jag gör mina saker. Nej, men det var därför jag hade aning på det. Ja. Jag håller på att skjuta pilet. Min melon! Jag får dem uppåt. Plopp. Plopp. Jag får skjuta sen du vet ut. Kolla. Jukka, kolla. Jag skjuter där nere nu. Flapp. Ja. Åh, nu har det inget. Jävlar, vilken skillnad det blir när man... Vad gjorde du? Sänkte till medium distance på sån här dimma. Ja, kanske jag också ska göra. Fast du kanske inte kan vara medium. Nu lär det ingenting sån här. Cool. Jag ska äta på vägen. Mm. Oj! Jaha, ja. David förstör här. Men jag kollar på din skärm. Det är ett dödblock. Det får vara så länge. Ska jag dra ner hit och kolla det? Efter dödblock. Nej, men efter... Men vi gör det sen. Kom hit först. Mm. Ja. Alltså, du borde vara skyldig med iron... utrustning. Men jag har ju också skänkt en del... Jag skänkte fan över en stack till... Rain, om jag får ut. Det är två stack jag har skänkt totalt eller något. Ja, jag har typ skänkt sex stack eller något. Men vad är det man har fått där? Ja, se! Det är hur mycket iron som helst! Vadå hur mycket som helst? Åh, här är en stack. Stack plus 20 då. Har du träd? Så jag kan... Nej, men jag har sticks. Kom hit med en dirt. Jag ska ha en dirt till. Jag råkar ta bort det där... Tyk. Nej, va? Jag vill inte dyka, då blir man ju blöt. Ja. Ja, blir inte du när du dyker eller? Jaha, där gick det. Så räcker det. Ingen aning. Jag får väl dyka. Blöms. Där är det. Jag har power med då. Jag har. 13. Det är redstone. Har du redstone på dig? Vad som är redstone till? Jag har power på dig. Nej, men jag ligger i mitt hus. Alltså, jag ligger i mitt andra hus med.
Om man ska åka dit bort bara för att hämta det. Här är mitt andra ljus. Ja, det är tredje ljus där borta då. Whoops. Det är på som inte står. Vill du ha melon? Nej, det är inte. Och jag är du måste också ha en. Ja, vad? Kallar vi mycket mat jag har, eller? Ja, i kistan då. Ja, men här. 62 stik och 64 miljoner. Ja, en lagar kista. Oui. Ja, vem var gud? Jag sa ju att jag hade. Men jag har ingen, vem har iron? Där är redstone. Just det, vi skulle gå ner dit. Nu har jag 12 fallen. Jag har redstone torch. Jävlar! Fyra ser ut! Va? Ja. Yeah. Tack! Ja. Ja, det är en livsfarlig spade. Som sitter utanför handen lite så här. Livsfarligt, bara. Så vi går ner i min grotta eller? Va? Så vi går ner i min grotta eller så vi åker? Här åker. Vägar. Är det en zombie? Klipper. Va? Tack. En gunpowder. Inte jag heller. Det är så tungt att du måste släpa på det, eller vad det är? Du åker först den här gången. Varför det? Ett och spel. Vart? Vi ska med in. Nej, för nu ligger man så saker på vägen så jag orkar inte. Man. Vi tog med oss bara från ett och två. Nej, men jag är helt fast. Alltså. Jaha, stänger samma dörr igen. Nej, just det. Daim, vad svampar! Ja, ah, så vi tar två stycken att spela. Enderman, frågetecken. Upp med dig! Kolla! Okej. Okay. Sätt fucklor på taket. Men då borde han andra... Det blocket borde sitta någonstans. Sen har han typ tatt och hoppat ner och dött. Oh. Ja, vi får ha sån här fint tak så länge. Okej, okay, vi sätter ut lite facklor då. Ja, men jag har redan satt ut lite, men det... Ja, jag drar dit. Wow! Just det, jag har också fyllt av det. Men. Kossan! Ah! Jag dör! Jag fick krisigt! Jag har med röstningen. Och pappa. Har du inte av dig den eller? Ja, jag vill inte att jag ska skada. Då får du iron. Åh! Oh! Åh, oh, skitgäng. Jag droppade på en jävligt rels. Bra gjort! Nam. Skräpar du ner nu? Visst, vi måste sätta facklor på det här rälset också. Räls. Uh oh! Ja, oh, det är din... Räls. Haha, jag åkte rakt till bion. Nej, han kom inte hit. Nej, jag åkte ner i vattnet. Eller hoppade ner i vattnet. Ett spel! Det går så sakta. Håller du inte i ölen? Jag tog ingen, du tog den ut. Jag tycker på helt snabbt. Jag tog ingen åt dig. Hur många har du? Två. Ja, se, då har du en åt mig. Jaha. Ska jag kasta en melon till dig? Nej.
ifall någon viss person kanske... Drack du upp den? Nej. Han har en super. Vad långt är jag? Nej! Åh fan, den kommer bli! Aj! Blå! Oh. Fan! Oj! Åh, helvete! Jag skjuter en till. Skjuter den rakt upp i luften så jag hinner landa innan. Gör det. Men! Här kom det till. Där kom nu! Den då! Nej! Nej, David! Försöker skjuta ner pilen eller? Varför blir du hungrig när du åker? Varför skjuter du snett? Det gör jag inte, jag försöker skjuta på dig. Alltså skjuter jag på spåret och så blir jag för att köra över fallet. Oj! Jag skjuter sönder i minecart. Nej, jag såg annars kommer du skjuta på mig. Fan! Den hamnar här med. Och, jädra! Måste du rycka upp den? Jädra ja. Det smäller. Oh jädra, du åker i luften. Ja, perfekt. Såg den här? Oh! Helvete! Såg du den eller? Åh, jag plockade upp den. Varför skjuter du så snett? Tror du att du kan träffa mig då eller? Ja men där är du. Där kom den. Ja, och så sitter jag uppåt så. Jaha. När kommer det till? Jag ska se om jag får slut på pilarna lite. Det kommer inte jag för jag är ensam. Jag sköt på dig. Du sköt på mig, my god! Din jävel! Skills. Jag skjuter ner kossan. Skjuter ner kossan? Nej! Jag skjuter ner min my god. Jag måste ju skjuta den bara för det. Det var ditt fel. Nej, fan. Jag sköt på rainet. Oh, jag plockade upp den. Gött. Aj! Vilket jag! Nej. Sluta! Aj, jag har två hjärtan kvar. Du sitter fast i din skalle. Det är det. Jag tänkte att jag ser att du är en bläckfisk. Jätte, vad fan är det? Amen! Nej, varför fortsätter du inte åka? För att du står i vägen. Tack. Ja, fan just det. Man kan åka vidare nu. Oui. Oh, perfekta läget! Och så missar du. Hur fan kunde jag träffa... Vad hände här? Hur kunde jag träffa min minecart eller? Oh, nej då. Ja, det var tror jag det var bakom. Man! Jag gris. Nej, jag tror inte då. Jag skulle stå. Jag var 19 då. Nej! Jag sitter fast i tyst. Nej, jag var. Nej, håll sig. Aj. Man! Förlåt då. Jävlar, det var långt ner. Oh, just det. Nu måste jag dricka atmosfär. Här får du din öl. Jag behöver inte dricka. Du tar ölen? Nej. Du putter ner mig. Så här gör man dricker. Så. Flaska och så förorenar man naturen. Ger man räls. Räls. Så vi lägger dem i 50.
Du kan ta dem och sätta ut dem. Var femte nu? Det jag lämnar mellan dem. Nej! Nu är det fel. Nej, jag går inte springa så fort. Åh, vad fan, vad fan. Annars lär du spåna monster där inne. Du hade redan gjort det så. Aha. En, två. Åh, tar dig. Tvåa! Har vi trä? Nej. Bra, någon tar med sig trä också. Time to digga digga trä. Nej, så digga så. Vad händer här nu då? Jag tror bara inte lägga nu. Trä. Så det är största trädet. Vad tycker du är jobbigast? Hoppas jag är bra på videon nu. Ja då. Åh. Alltså inte lyfta upp dig själv med... Jag orkar inte lyfta mig själv. Tack. Jag är även stark. Men ska du gå upp dit nu? Jag har knappt sett. Nej, här borta är det. Vi går rakt ut, sen höjer vi det sista. Vi går rakt ut och höjer vi det sista. Upp i boka. Varför? Inget sten. Men vi tar det sen. Oj, kanske ska höjt lite tidigare. Det kanske blir bra. Jag tar tillbaka andra sten. Men, hugg lite här. Jag vågar inte mycket. Sen ska jag ta med mig byggmaterial eller? Ja, för vi är färdiga. Nej, vi får ta bort lite dirt här. Alltså, vi vill sätta in. Så när man uppe här, eller hur högt ska man? Sen bygger vi lite stationer bara. Och någonstans ska jag plantera. Jadrar! Wow, mot helvetet och vidare! Hej Anka! Det är inte kul att skjuta på sig själv. Ja, då är det främst att kolla. Se där jag åker fram och tillbaka. Klipp skiten. Oh, jag klipper då. Nej, vet nog. Nu klipper jag. Då är vi tillbaka. Är vi? Ja, jag är tillbaka. Hallå? Är vi framme? Ja, vi är framme. Det är en väldigt, ganska lång väg. Där. Ja. Ja, lika lång väg som det var dit. Ja, varför det? Kolla vad jag säger. Säplings. Ja, det är mitt hus annars. Ja, det var säkert hemma. Och så svarar du säkert inte. Det är Sören som hade fel sist. Ja, men... Åh... Jag ska uppåt. Uppåt. Nu är vi sista svängen. Det var bara halvår som vi kvar. Ja.
Kolla nu vem som kommer att ha rätt här. Eller vad det är. Antagligen fel. En säppling. Vad fan har jag gjort om min stökare? Eldat. Helvete jag. Har du det? Se, där är ännu mer iron. Det är inte så det ser ut. Nej, vad är det då? Det är iron. Vad som är här? Ska du också filma? Testa. Jag tänkte laga bäver. Här har vi lite trädgubbe. Nu ska jag kör på varsågod. Render distance short. Kolla hur mycket det laggar eller? Ja. Superduper dator. Ta tiny då. Ja, men du kommer ju knappast kunna se någonting. Det är bättre att inte kunna filma. Ja. Eller, ja. Så jag hjälpte knappast. Jättebra. Det är ett stort stöd det här va? Mm. Väldigt. Jättebra gick det här. Den ska vi inte ändå. Jag testar att köra med FOB. Kör lite med sånt, typ 88. Du kan ju filma samtidigt så kan vi klippa ihop två rutor. Ja, typ en så här laggar asmur, en helt laggfri. Det blir görfint. Ja. Åh, det var ett coolt att köra med sån här FOB. Jag kommer mycket längre ifrån. Någon som ser på videon, ring mig för att skänka saplings jag behöver. Skänka de fattiga. Saplings? Iron Man. Saplings. Vi behöver plantera lite skogren i området. Men ett träd var typ tre saplings på sig. Alvet. Vad? Jag droppade flask på vägen. Och? Jag kommer köra över den här sådant. Ska någon där? Ja. Oj, vad bra. Här får man inga saplings. Vad har hänt här? Shit, eller? Vad fan? Alltså, Enderman and Grief är ju sönder. Vi har haft igång monster en dag. Och det här har hänt. Alltså, ja. Fint. Ja. Vilka träd är som är sönderplockade? Jag har kollat upp i luften så ser man så vävande klumpar överallt. Där. Oj, där har de gjort mallar då. Nu vill du ta högt och lågt. Oh, här är det en liten klump. Oh, en till klump. Oh, att det är candy. Oh, att det är candy. Ja, det där var... Det var sån här bak, att det är det. Hur mycket planks har du? En stack wood. Wow. Quick. Varför gör du sand här? En sand. Ja, en sand. Ett sand. Nej, jag har inte varit. En sand heter den. Ja. Men, ska vi åka tillbaka nu? Nej, vi behöver wood. Jag har ju två stack. Planks. En och halv, menar jag. Det lär inte räcka om vi ska bygga en stad. Du ska bygga en stad nu direkt alltså. Vi kan bygga något hus eller vad? Jag orkar inte hugga via. Ja, vi drar alla för jag har fyra stack. Nio stacks. Fast det räcker, vi har huggit lite till. Nej. Åh! Ja, det kan vara railroad i den här skogen här. Bra för naturen. Naturflaskor. Det
De äter maskarna upp efter några dagar. Ja, tre flaskor har ju. Äta spear. Bra för naturen. Aj då. Det borde räcka då. Jag kan bara skjuta. Har du stackat i ditt hus eller? Tror det. Eller kallar jag. Jag satt upp den. Åh, jag känner att jag har kommit aslångt. Jag har kommit inte. Det är inte mitt hus. Nej, men jag tror inte med pantbrukar. En pantmaskin så här. Trycker din automat så blir det en riktig. Bra att öppna den nu den står uppe på. Ja, men vad kommer din nu? En till lågt, till terrass. Och den lådan. Jädrar! Ja, kan man inte. Kan vi oss. Vad? Vi gör en till glas nu. Du kan inte säga fint eller? Jag vill gå uppifrån ner, eller? Nej, det funkar inte. Upp och ner en båt. Bueno,